Ken Sema, vilken hjälte hörni. Först så avgjorde han mötet mellan Watford och West Brom Albion genom att göra två mål. Eden Davies on the turn! Put away! Ken Sema! Sema shot is blocked and goal! Men det är inte bara det hörni. Ken Sema, han stammar. Vilket är något väldigt jobbigt och jag tror att många andra kan relatera till hur det är jobbigt att kunna uttala sig. Men han gjorde det på ett väldigt klockrent sätt i en intervju hörni. Congratulations, I must have felt good. Thank you, yeah, of course, obviously. You know, after a while now, you know, I had my injury and stuff, so like, yeah, I'm happy with the goals. I'm happy with the win today as well. It wasn't a must win here at home. Han har fått stor kärlek på internet och jag tycker det är välförtjänt kärlek. Respekt, kan se mig kung.